och lägger i här så måste jag svänga ut. Fan! Då är det någon hund här. Var där? Nej. Var det? Nej. Två! Det var ju världens båge. Jajamän, jajamän. Jajamän. Markera. Ta nu. Hög i böje. Det är en jävligt fin öring. Den är ju hovast också. Ja, ja. 22 meter. Ska vi ta den på sida eller ska jag gå bak? Nej. Vill inte. Det är nästan ta den bakom. Han slår ju riktigt varje. Ja. Det är inte där. Ja, nej, vi måste ta den bakom. Kan du tappa får du göra själv. Alla kolla körningen lite. Helvete var det.
båge alldeles före också. Och så skulle jag byta fläschen. Ja, vägen, den där större då jävla. Ja, men det vet man inte. Han känns rätt. Han tar det där. Vägen kan simma med. Det är inga helvete nätt ibland. Jag har aldrig varit med när det är ingen ut på Risjö att man drar iväg så där. Jag trodde det var bort. Ja, det trodde du va? Ja, det trodde jag. Fan. Se, vill jag ha lite, vill jag få lite ordning? Det här känns inte lite större. Jag ska sänka in den. Vad är det här? Fan, fina jävla gud och dunk! På tröket där de slår i båten. Fick du upp parkering på den där då? Ja, det tror jag. Jag tror det i alla fall. Annars ser vi. Alltid, nej, det där så. Ja! Den där kommer jag att dra iväg. Kom ihåg att du har fightingbromsen. Han drar iväg. Det är lätt att bli valen. Det är riktigt därför att vi kör på något här då, vi har fritt fram. Bra. Släppte den eller hur? Nej. Skulle inte ha hovar det? Ja, men det är svårt att hova det. Ja, det är större. Ja, det är fetare. Åh jävlar, det slapp då. Fina fiskar alltså. Ja. Fan. Det är bara dykare hela tiden.